Ja, vad ska man med? Jag är dyslektiker också, det ska jag säga. Dyslektiker är jag. Wow! Fan vad härligt, är du också? Ja, kanske, osäker. Svårt ord, dyslektiker, kan jag tycka. Svårt ord, dyslektiker. Man skulle klottra könsord i tonåren. Vill du ha kök, ring 27 16 12. Så ringde den en tjej, så tänkte jag, fan, nu ska jag installera en köksfläkt. Tänkte jag, men då visade sig, hon var ju dyslektiker, så hon ville ha kuk. Så det var ju en win-win redan från start. När man är på fest och så står man och så säger man, du, hej, hej, hej. Ja, jag har ju sån här, jag har ju dysentri på, nej, alltså, slutar alltid med att jag säger, jag är elektriker. Så stod det någon tjej där och pratade med och säger, fan, är du elektriker? Vad bra, jag skulle vilja installera en köksfläkt, säger hon. Fan, jag fattar vad du menar, du vill ha kuk, så jag. Och då blev hon arg som fan, så slog hon till mig över kinderna, så sa jag, förlåt, så jag, nej, det är lugnt, jag vill att du slår tillbaks. Så hon, då var hon så här BDSM, va? Men jag är dyslektiker, så jag tyckte hon sa SMHI. Så jag tänkte, fan, ska jag stå och prata med någon meteorolog nu? Det har jag ingen lust med. Ska stå och snacka väder? Så jag gick bara. Nej, så är det. Svårt ord, dyslektiker. Svårt ord, dyslektiker, måste jag säga.